God morgon allihopa. Välkommen tillbaka till din video. En god morgon video. Klockan är 7:44 för min del. Man ska snart, jag tänker sova igen. Jag vill bara säga god morgon till er. Jag hoppas ni har sovit gott. Jag har gjort det. Man ska fortsätta sova. Om vi hörs i nästa video. Gilla och kommentera på mig. Så får jag enkla om det. Jag som finns alldeles och kommentera. Så syns vi i nästa video. Hejdå.